Hejsan! Pontus heter jag och kommer från FRG Upplandsbro. Vi ska visa idag hur man gör skyddsrockar. Allt material vi använder oss av är sopsäckar och tejp. Vi kommer använda oss av en mall och måtten på mallen står här nedan. Nu sätter vi igång. Vi viker ut en sån här sopsäck. Klipper av botten. Klipper upp den i kanten. Vi viker ut arket. Och lägger på mallen. Det lättaste är om man har en mall i kartong eller trä. Vi följer mallens form. Och måtten står här nedan. Nu har vi en arm. För att sen kunna använda själva armen så viker vi upp den, viker ner den och tejpar rakt över. En arm klar. Samma sak igen. Två armar klar. För att tillverka kroppen så viker vi upp en säck. Klipper ett hål för huvudet. Lagom stort, inte för stort. Klipper hål för armarna. Sticker in armarna i hålet och kontrollerar så att det är lagom stort. Armen behöver sitta 2-3 cm in i kroppen för att det ska vara tätt och bra. Vänd på det. Tejpa framsida, tejpa baksida. Då är vi klara med en sida. Då är vi nästa. Och återupprepa processen. Sticker in armen. Kontrollera hålet bredd. 2-3 cm in i kroppen. Tejpa framsidan. Och baksidan.
Nu är rocken klar.